Precis, dataskyddsförordningen. Det här är lite snabbt vad vi kommer att gå igenom idag. Lite bakgrund, lite genomgång av vad som är gammalt och nytt. Ganska mycket gäller redan idag. Det är bara ingen som följer det. Vi har lite rekommenderade åtgärder och sen då lite frågor och diskussion. Dataskyddsförordningen bygger då på att man har idag ett direktiv som är föråldrat. Och det är dessutom då olika implementerat i de olika medlemsstaterna. För ett direktiv får medlemsstaterna själva implementera genom nationell lag. Vilket har lett till att det har blivit liksom skillnader i respektive medlemsstat. Dataskyddsdirektivet är också från 1995. Och då såg liksom internet och den digitala världen lite annorlunda ut. Så direktivet är inte riktigt anpassat för sociala media och stora serverhallar på Irland och i USA. Dessutom så har det införts ett skydd för behandling av personuppgifter som en fundamental rättighet för EU-medborgare i den grundläggande EU-lagstiftningen, vilket inte fanns 1995. Mot bakgrund då av det här så har man beslutat sig för att man vill införa en förordning. Förhoppningen då med att införa en förordning är att det ska bli lite mer harmoniserat eftersom förordningen gäller som direkt som lag i respektive land och ska inte implementeras genom en nationell lag. Kommer det bli nationell lag i alla fall i vissa delar, men huvudprinciperna kommer att vara samma då i alla medlemsstater. Den ska även vara lite mer moderniserad och det innebär egentligen så som man har löst det att man har gjort regleringen i princip helt teknikneutral. Det står ingenting om vad som finns för att det är några tekniska krav eller någonting, utan det är hela tiden syfte och ändamål beskrivningar och sen så har man liksom sagt att tekniken och hur man då uppnår de här ändamålen eller syftena, det kommer variera över tid. Det som liksom gäller idag kommer inte vara best practice om 5 år, utan det kommer att variera med hjälp av eller på bakgrund av att tekniken hela tiden utvecklas. Tanken är som alltid med EU-lagstiftningen att man ska minska diskrepansen, det vill säga skillnaderna på den inre marknaden och därigenom då möjliggöra fri rörlighet för varor och tjänster som är liksom huvudsyftet med EU. Och vad gäller då den här nya förordningen, så den materiella tillämpligheten då, den kommer att träda i kraft under 2018. Vi fick faktiskt ett datum här för någon vecka sedan och det är 25 maj 2018 så kommer den att gälla. Och den gäller precis som direktivet för helt eller delvis automatiserad behandling av personuppgifter. Och personuppgifter är då, som vi pratade om här innan, all information som relaterar till en identifierbar fysisk person. En vanlig missuppfattning är att det bara är personnummer och namn som är personuppgifter och det är fel. Det är väldigt, väldigt mycket saker som är personuppgifter som man inte alls tänker på. Ett registreringsnummer på en bil, ett IP-nummer, ett medlemsnummer, ett anställningsnummer, allting som på något vis, ett kreditkortsnummer även. Allting som man på något vis kan bakvägen backtracka vem det är som ligger bakom numret är en personuppgift. Och manuell behandling omfattas också, men bara om det är en del av ett lite mer strukturerat register. Om det bara ligger lösa papper på ett skrivbord så omfattas det inte av PUL och inte heller av förordningen. Den här presentationen är faktiskt uppbyggd så det som är svart, det är sånt som redan gäller idag. Och det som är rött är det som är nytt. Det som är nytt då, framförallt för svensk vidkommande, det är det att man har tagit bort ett undantag som gällde för ostrukturerad behandling. Som infördes ungefär 2007 i Sverige. Och som medför att löpande text på internet inte omfattas av PUL och att löpande text i Word-dokument och e-post och sånt där också faller utanför och bara då omfattas av en så kallad kränkningsregel. Och det undantaget kommer att försvinna. Så det kommer att vara mer behandlingar som kommer att vara innanför då tillämpligheten. Och en annan sak som är ny är ju då att även biträden till viss del kommer att omfattas av lagstiftningen. Jag kommer gå igenom det sen, men personuppgiftsbiträden är någon som behandlar uppgifter på en personuppgiftsansvarigs räkning. Liksom molntjänstleverantörer till exempel, eller bolag som hanterar e-postutskick och nyhetsbrev och så vidare. Grundläggande principer då för all personuppgiftsbehandling. Och som ni ser här så är det ganska mycket som är svart. De här sakerna gäller redan idag. Man får bara behandla personuppgifter om man har stöd i lag.
all annan behandling är olaglig. Normalt sett så är lagar uppbyggda så att allting som inte är förbjudet är tillåtet. Men PUL fungerar tvärtom. Så man måste hitta ett lagstöd för att få behandla personuppgifter. Behandlingen ska även vara skälig och man ska vara transparent i förhållande till de registrerade. Vilket innebär att man ska ge dem information och man ska även då tillvarata de registrerades rättigheter i förhållande till behandlingen. Man får inte heller behandla personuppgifter för någonting annat än det ändamål som man angav när man samlade in uppgifterna. Om man till exempel har samlat in uppgifter i en webbshop och sagt att jag behöver dina personuppgifter för att kunna hantera ditt köp och för att kunna skicka ut varorna till dig, så får man sedan inte börja göra en massa andra saker med de här uppgifterna som man inte har beskrivit i ändamålet. Minimalitetsprincipen innebär att man inte ska samla in fler uppgifter än vad man behöver. Vi återgår till vårt webbshop. Om man samlar in uppgifter för att man ska kunna skicka ut de beställda varorna och produkterna, då ska man också bara samla in precis de uppgifterna som man behöver för att kunna administrera köpet och skicka varorna. Då behöver man inte samla in till exempel vilken bok man läste senast eller andra typer av frågor. Riktighetsprincipen handlar om att de personuppgifter man samlar in och behandlar ska vara riktiga. Så man har en skyldighet att hålla register uppdaterade och att alla uppgifter är riktiga. Och är de inte riktiga så måste man rätta dem eller radera dem. Det finns också en lagringsbegränsning som innebär att så fort man inte längre behöver uppgifterna så ska man gallra dem. Det gäller redan idag och det är väl framförallt den principen som de flesta bolag bryter mot. De två nya kraven då som kommer i med förordningen är någonting som man kallar för integritet och sekretess. Och det är att man egentligen har byggt in en viss säkerhetsaspekt även i de grundläggande principerna. Att man ska behandla uppgifterna på ett säkert sätt så att de inte röjs för obehöriga. Och att man även då behandlar uppgifterna med sekretess i förhållande till de anställda som hanterar uppgifterna. Det är också nytt att man faktiskt kommer behöva kunna visa att man lever efter de här principerna. Så man kommer behöva dokumentera för varje behandling hur man liksom uppfyller de här principerna. Den dagen Datainspektionen kommer och ska titta hur man förhåller sig till den här lagstiftningen, så kommer man behöva kunna visa dokumentation på att man har tänkt på de här sakerna. Och en av de vanligaste lagliga grunderna för behandling då är samtycke. Och det gäller redan idag. Som ni ser, det är svart. Ett samtycke ska vara frivilligt och specifikt. Och det betyder att anställda kan i princip inte lämna samtycken. Man menar inte att det är frivilligt när en anställd i förhållande till sin arbetsgivare samtycker till någonting. Det ska vara specifikt och informerat, vilket betyder att man inte kan säga att jag samtycker till all framtida behandling. Du får göra vad du vill med mina uppgifter. Det är inte specifikt, så det gäller inte heller. Och informerat då betyder att man ska få tydlig information om vad man vill göra med uppgifterna, hur länge man kommer spara dem, för vilka ändamål och så vidare. Och det är först om man då lämnar samtycket frivilligt, det är tillräckligt specifikt. Jag samtycker till att du får göra marknadsföringsåtgärder mot mig i förhållande till de här produkterna och närliggande produkter till exempel. Och det ska vara informerat, man ska ha fått all information. Och det ska då även vara otvetydigt, vilket är då det här nya kravet. Så samtyckeskraven har blivit lite högre i förhållande till hur PUL fungerar idag. Det här otvetydigt, det kommer nog komma rätt mycket guidelines på vad man lägger i det begreppet. Men som ett exempel så kan man säga att det kan inte vara förekryssade rutor till exempel. Då är det inte, då gäller det faktiskt inte ens som lagstiftningen ser ut idag. Men det är liksom ett exempel på att det ska vara tydligt att det är den registrerade som själv har valt att samtycka. Och med förekryssade då fält och sådär så är det ju inte tydligt att den personen verkligen samtycker. Det finns ju då också en bevisbörda för den ansvariga att man ska kunna visa att samtycke har lämnats. Så att de där förekryssade rutorna kommer ju inte vara bra även i bevishänseende. Och i det fall man även då samtycker till andra villkor samtidigt, man till exempel samtycker till användarvillkor eller terms and conditions eller köpevillkor eller sådär, så kommer man behöva liksom lämna samtyckena avskilda från varandra och att de liksom framträder. De kan inte ligga längst bak på sidan 97 i allmänna villkor. Det kan de nog inte göra idag heller faktiskt. Men de andra lagliga grunderna för behandling är då till exempel följande av avtal. Ska man skicka
produkter till någon så får man behandla uppgifterna för att administrera köpet och skicka ut produkterna. Det behöver man inget samtycke för egentligen, även om det är många som samlar in det. Sen så kommer det några legala grunder som inte är riktigt lika vanliga, men som handlar om att man vill fullgöra en legal skyldighet, att man ska skydda den registrerades vitala intressen, utföra uppgift i allmänintresset. Och sen den sista lagliga grunden är en annan väldigt vanlig grund. Det är vad man kallar för intresseavvägningen, som jag tror att man faktiskt inte har i Finland på samma sätt som vi har här i Sverige till exempel. Och det är tillsammans med samtycke och fullgörande av avtal då, de vanligaste legala grunden för personuppgiftsbehandling. Och det handlar om att om man då säger att den ansvarigens intresse av att utföra behandlingen av personuppgifter väger tyngre än den registrerades fri- och rättigheter, då har man rätt att utföra behandlingen. Och det här finns det ganska mycket praxis på och det finns även ganska mycket guidelines från Datainspektionen på vad man tycker då när man tycker att det väger över. Till exempel så säger man att direktmarknadsföring, då väger intresseavvägningen över till den personuppgiftsansvariges fördel. Men det finns även en del andra exempel där de har tolkat ut hur den här intresseavvägningen ska användas. Som vi sa då, så måste man även informera om personuppgiftsbehandling. Och även det gäller idag. Och även det är det väldigt många som slarvar lite med. Det är ganska vanligt att det står vi behandlar dina personuppgifter enligt PUL. Och så står det SFS-numret 1998:206 eller vad det nu är. Det räcker inte idag heller. Informationskraven som kommer i förordningen är ungefär som de var sedan tidigare. Men man ska upplysa om ännu lite fler saker. Man ska upplysa om sin identitet då, om ändamålen. Om man använder intresseavvägningen så ska man förklara hur man har applicerat den på behandlingen. Om man lämnar ut uppgifterna så ska man säga till vem eller till vilka kategorier i alla fall. Om man överför uppgifterna till tredje land så ska man förklara det. Man ska även ange hur länge uppgifterna kommer att sparas, eller grunden för hur man bedömer hur länge uppgifterna kommer att sparas. Och sen så ska man upplysa den registrerade om alla de rättigheter som den registrerade har i förhållande till att få sina uppgifter rättade och raderade, att man har rätt att bli glömd, och att man har rätt att få sin data flyttad, att man har rätt att återta sitt samtycke och att man har rätt att klaga. Det finns även ett krav på att den här informationen ska lämnas på ett lättläst och lättförståeligt, kort och koncist sätt. Och det är inte det lättaste kan jag säga. Och de har själva skrivit det på ungefär 3 A4-sidor. Så att det kommer bli väldigt intressant att se hur, när det kommer best practice på det här området. De rättigheterna då som de registrerade har. Den här mest hypade rätten är då rätten att bli glömd, som delvis redan gäller idag enligt ett rättsfall som heter Google Spain. När det var en man i Spanien som heter González som sa till Google att han ville att de skulle plocka bort länkar om honom. Och Google invände först att vi är inte ett europeiskt bolag, så du kan inte stämma oss. Och sen så till slut så stämde de väl in det irländska Google. Och EU-domstolen sa att Google, även om de är ett amerikanskt bolag, ska visst förhålla sig till de här reglerna, för det är en spansk medborgare. Och man har rätt att bli glömd under vissa förutsättningar. Och i det här fallet då så menade man att han hade rätt att bli glömd för uppgifterna var gamla. De var inte relevanta längre. De var över 10 år gamla. Och han var inte en känd person eller liknande, så att det fanns några andra skäl att behålla liksom gamla uppgifter om honom. Så länkarna skulle tas bort. Och jag vet inte om ni har sett, men både på Google och på Yahoo och allting nu, så längst ner så finns det formulär som man kan fylla i om man vill ha länkar borttagna om man googlar på sig själv. Jag har provat och det funkar. Så den här rätten är väldigt hypad och det finns ganska stora undantag till när man inte behöver ta bort uppgifter om personer som begär det. Utan man ska ta bort dem då om man begär det eller återtar sitt samtycke. Om uppgifterna då inte längre behövs för det syfte som ursprungligen samlades in. Eller om behandlingen är utförd med en intresseavvägning. Och man, när man gör den här intresseavvägningen igen då, kommer fram till att den personuppgiftsansvariga förlorar intresseavvägningen. Och det var det som hände för Google. Man menade att Gonzales intresse av att få länkarna borttagna vägde större än Googles intresse av att få ha länkarna kvar.
Men en vanlig fråga och en vanlig fråga, ja, men vad händer om våra kunder säger att de vill bli glömda, vad gör vi då? Ja, om ni tar bort uppgifterna så kommer ju inte kunderna kanske kunna få de varor de har beställt eller kunna få den tidningsprenumeration de har beställt eller liknande. Så att i de fallen så kommer det ju inte gå att bli glömd. Och kunden kommer kanske inte heller vilja bli glömd när man förstår vad det får för konsekvenser. Man har även rätt att få sin data flyttad under vissa förutsättningar. Och om man har rätt att få sin data flyttad, så det gäller bara uppgifter som man själv har lämnat till den personuppgiftsansvariga. Och det gäller bara för den typen av data som behandlas med stöd av samtycke eller för fullgörande av avtal. Och det gäller även bara för automatiserad behandling. Men om de kraven då är uppfyllda och man har rätt att få sin data flyttad, då har man antingen rätt att få ut dem i ett strukturerat, allmänt tillämpat, maskinläsbart format. Och det har man sagt i förordningen att vad det är vid varje given tidpunkt kommer då den här European Data Protection Board att hela tiden informera alla om att nu är det det här som gäller. Liksom, nu är det ett USB-sticka, nu är det det här formatet, nu är det och så vidare. Om det är tekniskt möjligt så kan man även rätt att få personuppgifterna överförda till en annan personuppgiftsansvarig. Utan att behöva göra någonting. Att man då bara kan säga till den leverantören som man har idag att man vill få sin data flyttad. Det här är inte heller en rättighet som jag tror kommer få jättestora implikationer. För det är inte jätteofta man själv som registrerad lämnar så där jättemycket data till sin leverantör. Eller sin, om man tänker sig när man lämnar data till H&M. Jag lämnar bara mitt namn och min adress och sådär. Den andra data, min köpdata, min köphistorik och så, det är någonting som H&M skapar, det skapar inte jag. Jag tror att den här regeln framförallt kommer att få effekter på sociala medier. Eller liknande Instagram och Facebook där man som registrerade den som föder in all information i systemet. Det finns även skrivet att man har infört den här rättigheten för att öka upp konkurrensen på marknaden och öppna upp för nya aktörer och att man ser en risk med att registrerade blir inlåsta. Det är ju inte jättelätt att byta från Facebook till Google Plus om man nu skulle vilja det. Det är ganska jobbigt att sitta och ladda upp sina semesterbilder från 2007 en gång till, det kanske man inte orkar. Och då har Google Plus svårt att slå sig in på Facebooks marknad. Så det finns en viss konkurrensrätt i den här rättigheten också. Nu kommer vi in då på vad du ställer fråga om här då, vad det finns för olika parter. En personuppgiftsansvarig då, det är den som bestämmer ändamålen eller medlen för behandlingen med personuppgifter. Och den personen har varit den personen som har varit omfattad av PUL och som även nu är liksom huvudpersonen även i förordningen. Och den personen, eller då, bolaget som det ju vanligtvis är skyldig att implementera lämpliga tekniska och organisatoriska åtgärder för att skydda personuppgifterna. Vad det är beror på. Det beror på hur känsliga uppgifterna är, vad det kostar att implementera dem, vad det är tekniskt möjligt just vid den tidpunkten att införa för säkerhetsåtgärder och så vidare. Man tycker att man har skrivit då om lämpligt att man ska implementera en personuppgiftspolicy. Det kommer ju också få bäring då på hur mycket uppgifter man hanterar, hur känsliga de är och så vidare. Man är även skyldig att utveckla sina datas IT-system så att de stödjer då principerna privacy by design och privacy by default. Och det betyder att systemen är gjorda för att uppleva eller leva upp till de här grundläggande principerna. Att man har gallringsrutiner på plats till exempel. Att man har behörighetsloggar, att man har accessstyrning in i systemen. Att man till exempel inte behöver mer data än vad som är exakt nödvändigt för att uppfylla ändamålet hela tiden i systemen. Att man kanske undviker fri textfält och så vidare. Jag tror att det kommer komma ganska mycket guidelines även på de här två punkterna. De gäller. Privacy by design har Datainspektionen utfärdat en guideline på sedan tidigare i förhållande till PUL. Men jag tror att det kommer att komma nya guidelines på vad man menar lite mer i detalj. Man ska även upprätta ett register över behandlingar.
Egentligen så är man ju skyldig att anmäla all personuppgiftsbehandling till Datainspektionen. Men det finns vissa undantag, eller snarare ganska stora undantag. Har man en data protection officer så behöver man inte göra det. För man en egen förteckning och vissa andra krav uppfyllda så behöver man inte heller göra det. Men i många andra länder så ska man anmäla all behandling av personuppgifter till inspektionen. Och den anmälningsskyldigheten tas helt bort. Och man säger att istället så får varje personuppgiftsansvarig hålla ett eget register. Där man då ska föra viss information om alla de behandlingar man gör. Och sen så kan inspektionen istället komma ut och titta på det här registret. Jag tror att det är för att man vill minska arbetsbördan lite för inspektionerna så de ska kunna fokusera på vad som är viktigt. Och personuppgiftsbiträde då, det är då den som är anlitad av en personuppgiftsansvarig för att utföra vissa behandlingar. Och som jag sa inledningsvis här så kan det till exempel vara en molntjänstleverantör. Det kan även vara bolag som skickar nyhetsbrev eller e-postutskick och andra företagsvägnar. Det kan även vara andra typer av IT-bolag som utför tjänster för en personuppgiftsansvarigs räkning. De har inte omfattats av PUL överhuvudtaget utan har endast varit kontraktuellt skyldiga då att uppfylla vissa skyldigheter. De får nu egna skyldigheter, i alla fall ett gäng av dem. De får till exempel inte anlita ett underbiträde utan ett specifikt eller ett generellt samtycke. Och de måste också implementera lämpliga tekniska och organisatoriska säkerhetsåtgärder. De ska också föra ett register över alla de behandlingar som de gör för de personuppgiftsansvarigas räkning. Med då viss information då. Mycket av det här gäller också redan idag, men genom VP29-gruppen då, som är ett organ inom EU som tolkar ut EU-direktivet idag. De har sagt att de här kraven ska finnas i personuppgiftsbiträdesavtalet som man ska ha mellan då en ansvarig biträde. Så mycket av det här har redan gällt, men då uttolkat av EU-organ. Nu står det uttryckligen i förordningen istället. Precis som förut så behöver man då ha det här personuppgiftsbiträdesavtalet på plats. Och precis som jag sa så har man då genom praxis och yttranden fastställt vad ett sånt biträdesavtal ska innehålla. Och nu när man skriver förordningen så kodifierar man egentligen det som redan har gällt. Informationssäkerhet då. Det här är skyldigheter både för den ansvariga och för biträdet. Man ska då implementera lämpliga tekniska och organisatoriska åtgärder för att uppnå en säkerhet då, och det är beroende på risknivå, antal personuppgifter, vad som är tekniskt möjligt vid tidpunkten och så vidare. Det finns ju då det här notifieringskravet som också är en av de mest hypade nyheterna i förordningen. Och vilket innebär att man inom 72 timmar då ska anmäla till Dataskyddsmyndigheten, såvida det inte är osannolikt att en risk för överträdelse av fri- och rättigheter uppstår. Och man kan även vara skyldig att behöva anmäla till de registrerade i det fall det är hög risk att deras risk och rättigheter kränks. Och vad gäller det här kan man väl säga att man ska föra en logg på alla incidenter som händer själv. Sen så får man då avgöra om det är något som ska anmälas till Dataskyddsmyndigheten eller om det ska anmälas till de registrerade själv. Om man ska kontakta de registrerade, då har man ju redan anmält till Dataskyddsmyndigheten och då kan man ha en kommunikation med dem kring huruvida man är skyldig eller inte att kontakta de registrerade. Men att mena att det inte är osannolikt att risk för överträdelse sker, den kommer nog vara lite vansklig att bedöma. Det är här en del säkerhetsåtgärder kan komma in. Det är här pseudonymisering och kryptering och liknande kan liksom komma in i spel. För om man har krypterat uppgifterna, de kanske till och med är anonymiserade. Det finns bara en nyckel som ligger någon annanstans som inte är röjd. Då kan man nog argumentera för att det inte är hög risk för att de registrerades rättigheter kränks i alla fall. Vilka säkerhetsåtgärder man har implementerat kommer även få effekt i vitesnivåerna sen. För då kommer man att beakta vad man har gjort. Om det är ett företag som har försökt göra allting. Man har vidtagit jättebra säkerhetsåtgärder. Man har organisatoriska åtgärder på plats. Man har policies. Man har gjort precis vad man kan. Och så får man ändå
en incident, då kommer inte vitet bli lika högt som någon som bara har släppt hästarna fria. Så att säkerhetsarbetet kommer att få betydelse på ett helt annat sätt. Ja? Förlåt, en jättesnabb fråga. Bara, kommer det finnas en definition på vad fri och rättigheter innebär också? Det kan ju vara jättestort eller lite. Ja, alltså, hela förordningen syftar till att skydda de registrerades fri- och rättigheter, så att det är liksom någon slags huruvida en person liksom kränks eller att man riskerar att lida någon slags förlust eller så vidare. Det är ett väldigt vitt begrepp och det kommer nog få vara det. Men sen såklart, när man liksom i förhållande till om det inte är osannolikt eller om det är hög risk, det kommer det ju liksom utvecklas ganska snabbt praxis på liksom. Så är det ju. Men det är den vida termen du syftar på här. Ja, det är det. Man kan under vissa förutsättningar vara skyldig att göra en risk- och sårbarhetsanalys. Och den ska utföras då vid hög risk för enskildas fri- och rättigheter. Och då har man gett exempel på det. Och det är systematisk omfattande bedömning av enskilda eller storskalig behandling av känsliga personuppgifter eller storskalig behandling av allmänt tillgänglig data. Och under förutsättningen att man är skyldig att göra risk- och sårbarhetsanalys så ska den nog innehålla vissa saker. Vi menar ju dock att man redan vad som gäller idag bör göra en risk- och sårbarhetsanalys. För det är lite den som lägger grunden för när man ska avgöra vilka tekniska och organisatoriska säkerhetsåtgärder man behöver vidta. Om man inte har gjort den här genomgången och analysen, då är det ganska svårt att avgöra vilka säkerhetsåtgärder som man behöver vidta. Men om man inte är skyldig att göra det utan mer bara gör det för sin egen skull, så behöver man ju kanske inte heller då uppfylla exakt de kraven på innehåll. Precis som förut så är det förbjudet att föra över personuppgifter till tredje land. Tredje land är länder utanför EU och EES. Så Norge är inkluderat i vad som är innanför då. Och precis som förut så finns det då vissa undantag till när det då är tillåtet. Och det är de här besluten från kommissionen. Kommande då förhoppningsvis Privacy Shield som ersätter Safe Harbor. De har ju fått på lite backning här. Så det verkar som att det kanske kommer att dra ut lite på tiden innan det går igenom. Man kan även använda sig av Binding Corporate Rules som stora företagskoncerner använder. Man kan precis som nu använda standardavtalsklausulerna då, eller liknande klausuler som godkänns och antas av kommissionen. Uttryckligt samtycke gäller fortsatt. Och sen så är det två nya saker då som handlar om uppförandekoder och certifiering, som är två nya saker i förordningen där man försöker få branschsammanslutningar att gå ihop och få uppförandekoder godkända. Man säger till exempel att vi inom bankvärlden, vi menar att man ska göra så här när man för över uppgifter till tredje land. Vi menar att man ska göra så här i sitt säkerhetsarbete. Det här är lämpliga organisatoriska och tekniska säkerhetsåtgärder. Och utefter det då så kan man få de här godkända av Dataskyddsmyndigheten. Och då kan man säga att jag följer den här uppförandekoden. Och då har man lite lättare att bevisa för Dataskyddsmyndigheten att man följer förordningen. Och man kommer ha lite lättare att bevisa för sina kunder och så vidare att man har ordning på torpet. Man kommer även att lansera då certifieringsmekanismer när man har då audits vart tredje år och så liknande för att visa att man följer förordningen. Exakt vad som kommer att hända med de här är ju lite oklart då. Det är ju någonting som är helt nytt och det kommer att komma då guidelines från European Data Protection Board på de här områdena för att liksom tolka ut vad som egentligen avses med de här två nya sätten. Men de kommer nog få stor betydelse tror jag. Eftersom en personuppgiftsansvarig till exempel inte får anlita ett biträde som inte kan visa att man är i compliance med förordningen. Och att då kunna visa en uppförandekod för molntjänstleverantörer och säga jag följer den här uppförandekoden eller jag är certifierad. Då kommer man ju ha en väldigt konkurrensfördel i förhållande till sina konkurrenter. Och kunderna kommer kunna slappna av lite kanske i sin prövning av om leverantören är lämplig eller inte. Precis som förut så har man som registrerad rätt till skadestånd vid överträdelser av förordningen.
Och man har rätt att få skadestånd antingen från den ansvariga eller från biträdet. För biträden då så gäller det bara att man är skyldig att betala skadestånd i det fall biträdet har brustit av mot någon av de åläggandena som gäller just specifikt för dem i förordningen. Men om det är så att både den personuppgiftsansvariga och biträdet är skyldiga att betala skadestånd så är man solidariskt ansvarig och ska utge det här. Alltså den registrerade kan gå på vem man vill. Så då kan man även gå på ett litet biträde som kanske är den som har minst skuld i det hela. Och sen så får man kräva varandra efter det. Så det är nog någonting som vi tror kanske kommer behöva hanteras i personuppgiftsbiträdesavtalen. Hur man ska hantera just skadeståndet. Den andra, eller tredje då. Rätten att bli glömd och så incidentrapporteringen och så kanske vitet då. Är väl de nästa sak som har fått väldigt stor uppmärksamhet. Som ni har sett här nu idag så är det redan ganska mycket som redan gäller idag. Det är inte så jättemycket som är nytt. Men eftersom det nu kommer kosta väldigt, väldigt mycket pengar att bryta mot förordningen så är alla väldigt mycket mer intresserade. Man kan få upp till 2% av global omsättning i vite. Eller upp till 10 miljoner euro, vad som är högst. Man får 2% i vite om man bryter mot någon av de här åtagandena bland annat då. Och som ni ser här så handlar det här lite om det inomkontraktuella och även då det som är inom den personuppgiftsansvariga eller inom biträdet. Det vill säga man har anlitat någon som inte har implementerat tillräckliga tekniska och organisatoriska åtgärder. Därav att det kommer finnas ett syfte med att som biträde kunna visa att man är certifierad eller att man följer en uppförandekod. Då kanske man kan känna sig lite trygg med att de har implementerat tillräckliga åtgärder. Om man som biträde anlitar ett underbiträde utan att ha ett samtycke. Om det finns andra brister i personuppgiftsbiträdesavtalet, att man inte uppfyller alla de här kraven då som finns på vad de ska innehålla. Om man brister i sitt register, om man inte för det registret på tillräckligt bra sätt. Eller då om man brister i informationssäkerhetskraven då. Eller då om man brister i sin risk- och sårbarhetsanalys. Då kan man få upp till 2% global omsättning eller 10 miljoner, det som är högst. Precis som du sa här då så gäller det även 4% ibland. Och då är det i förhållande till det registrerade. Så om de första kraven på 2% handlade mer om relationen mellan personuppgiftsansvarig och biträde och säkerhetsåtgärder internt på bolaget så gäller de här 4% om man brister i förhållande till den registrerade. Och det är då till exempel då bristande uppfyllelse av de grundläggande principerna. Man har inte gallringsrutiner på plats. Man saknar laglig grund för behandlingen. Man har inte fått det här samtycket på ett frivilligt och specifikt sätt till exempel. Man uppfyller inte kraven på behandling av känsliga personuppgifter. Eller som den här då. Man brister i hur man ger informationen. Eller man kan inte se till att någon har rätt att bli glömd. Eller då man skickar uppgifter till USA utan att ha standardavtalsklausulerna på plats till exempel. Då blir det 4% av global omsättning. Baserat på, beräknat på koncern också. Så är man en stor global koncern så kan det bli brutalt mycket pengar. Eller då 20 miljoner euro. Och det är som sagt det högsta av de två. Som jag sa inledningsvis när vi pratade om säkerhetsåtgärderna så kommer man vid bedömningen av det här vitet ändå se på vad man har gjort. Liksom vilket arbete man har gjort. För någonstans är det så här, det kommer ju hända saker. Det kommer att bli incidenter. Det kommer att missas liksom någonstans här. Det är, så fungerar verkligheten. Men om man då som personuppgiftsansvarig eller som biträdare kan visa att men jag har 99% av allting som jag hade i min verksamhet är ju toppenbra. Jag har bara missat en liten grej. Eller det var en dålig måndag liksom. Men i övrigt så har vi allting på plats. Vi har compliance-avdelningar som bara jobbar heltid med det här. Vi har jättefint säkerhetsarbete och allting. Då kommer vitet att det kommer få liksom återspegla sig i vitesbeloppet. Så man kommer tjäna på att arbeta väldigt aktivt med de här frågorna i det fall det faktiskt händer någonting. Eh.
Och de rekommenderade åtgärderna då. Eftersom det här är en ganska stor fråga som får ganska stora återverkningar i hela verksamheterna. Det får ju till exempel, jag kommer från försäkringsvärlden. För oss hade det ju spelat roll både för liksom kundtjänst och skadereglerarna. För till exempel de som sitter och skriver avtal med enskilda firmor. För underwriting, för de som sitter med journalerna. För hemsidan där man kanske sitter och har webbformulär där man samlar in uppgifter. Så behöver man göra det här till en styrelse- eller ledningsgruppsfråga. Eftersom det kommer att behöva kastas ner i hela organisationen. Vi tycker också att man bör inrätta en organisation för att tillse efterlevnaden. Man bör nog värdera om man ska utse ett dataskyddsombud. Även om man inte skulle vara skyldig enligt lag att utse ett. För att få någon som är lite gatekeeper på området. Man ska även se till, tycker vi, att rätt individer har adekvat kunskap om de här nya reglerna. Och som kan tillse att ja, nu köper vi in ett nytt IT-system. Då ser vi till att det också uppfyller kraven på privacy by design och by default. Och att vi har rätt behörighetsstyrningar och kan logga åtkomst och så vidare. Och precis då, man bör nog utse ett personuppgiftsombud. Och i det fall man är skyldig att utse ett personuppgiftsombud så ska man också tillse att det är en person som har de kvalifikationer och kunskap som krävs enligt förordningen. Det vi också gör nu för väldigt många klienter är att vi kartlägger alla pågående personuppgiftsbehandlingar och kontrollerar om de är lagliga i förhållande till förordningen. I samband med att man gör den här kartläggningen så kan man liksom börja och göra då det här registret som ska finnas på plats enligt förordningen. Och det man måste tänka på då är att ostrukturerade behandlingar inte längre är undantagna. Så att en del företag har levt ganska hårt på att de har mycket löptext och de har mycket Word-dokument med löptext och e-post och så vidare som allting ligger i ostrukturerat. De kommer ju behöva tänka om kring de behandlingarna. Och sen när man har då gjort sin kartläggning och man har sett vilka brister man har så får man börja åtgärda bristerna i liksom en prioritetsordning. Om man är då en personuppgiftsansvarig så tycker vi att man ska inrätta operativa processer och även inköpsprocesser då. Och även justera befintliga IT-system. Och möjliggöra då att de registrerade kan få ett registerutdrag, vilket man har rätt att få. Att systemen stödjer privacy by design och privacy by default. Att systemen kan radera personer om någon har rätt att bli glömd. Att man kan flytta data om en person har rätt att få sin data flyttad. Och vi tycker även då att man bör bedöma om man är skyldig att utföra en risk- och sårbarhetsanalys. Och i så fall utföra den enligt förordningens krav. Och i annat fall så kanske man bör genomföra den i alla fall för att se vilka lämpliga tekniska och organisatoriska åtgärder man bör vidta. Vi tycker även att man bör ta fram rutiner för hur de här notifieringarna till dataskyddsmyndigheten ska gå till. 72 timmar är väldigt kort tid. Har man en data breach fredag eftermiddag så kan det vara bra att man vet exakt vilka man ska ringa till, vilka som ska inkluderas i processen och att man har någon form av standard mallsvar där man bara behöver fylla i uppgifter. För 72 timmar är inte lång tid på stora bolag. Om man är ett biträde då, om man är en molntjänstleverantör eller liknande. Då tycker vi att man ska säkerställa att alla de behandlingar som man faktiskt gör också har stöd i de personuppgiftsansvarigas instruktioner. Att man ser till att alla underbiträden är godkända och att det finns biträdesavtal på plats i alla led. Eftersom då, som vi har varit inne på flera gånger innan, då, ansvariga bara får använda biträden som kan garantera och visa att de efterkommer kraven i förordningen. Så tycker vi då att om man är ett bolag som agerar biträde som sin core business så bör man då ta fram processer och material för att kunna visa sin efterlevnad av förordningens krav. Och även då hålla koll på de här certifieringarna och code of conduct som kommer att komma och kanske försöka se om man inom sin branschorganisation kan börja plocka fram sådana uppförandekoder och försöka få dem godkända. Så, frågor och diskussion. Nu är jag lite före tidsschemat för en gångs skull. Det är för att ingen har avbrutit mig.
det gäller alla individer. Mm. Men om man bara gör affärer med företag, ja, gäller det då individerna som jobbar på företag, ja, i egenskap av som representant för företag? En människa, vi pratade faktiskt om det innan jag och Christer. Ja, en människa är en människa och det spelar ingen roll om man är anställd eller om man är privatperson eller om man är liksom, vad man säger, kontaktperson på ett annat företag. Har du uppgifter om människor så gäller förordningen. Så bara för att man är kam på ett motpartsbolag eller vad man ska säga, kundbolag, så är man fortfarande en människa. Kan man säga enkelt uttryckt. Yes. Yes. Det går att hänföra till en person. En MAC-adress? Ja, jag har faktiskt kollat på den frågan förra veckan. Ja, en MAC-adress är också en personuppgift. Det, och det finns det faktiskt den VP29-gruppen som de heter idag då. som är en sammansättning av dataskyddsmyndigheterna i alla europeiska länder. De kommer med såna här guidelines och det gör de även nu. Det finns jättemånga guidelines på såna här jättespecifika frågor. Jag satt igår och läste en om anonymiseringstekniker. Liksom. De går verkligen djupare in så. Och det är det de kommer att fortsätta med att göra. Och de har uttalat att en MAC-adress är en personuppgift. Under vissa förutsättningar för att man med hjälp av MAC-adressen och information om basstationen kan liksom lista ut vem det är. Jag har ett exempel som jag brukar säga som David, då, min chef, har liksom återknyter till ständigt. Men om man tänker sig, jag tittar alldeles för mycket på crime-serier. För jag älskar crime och borde nog liksom blivit försvarsadvokat istället. Men om man tänker att någon i CSI liksom, kan lista ut vem det är. Då är det en personuppgift. Och liksom, det är på den nivån. Om någon som jobbar liksom med forensic kan bakvägen liksom, med hjälp av att lägga ihop information från flera olika källor ändå lista ut vem det är, då är det en personuppgift. Vilket gör att det är väldigt mycket saker som är personuppgifter som inte bara är liksom namn och adress och ja, personnummer. Innebär det till att allt är personuppgifter? Ja, väldigt mycket i alla fall. Men det ska ju ändå vara någonting, det ska ju gå att lista ut vem det är liksom. Det är key, liksom. Och det med viten där, om man räknar det. Företag är väl ganska lätt med omsättning, så, men om det är myndigheter och så. Ja. Vad är en sån typ av affär? Nej, jag antar att det kanske faktiskt är därför de har satt till då 10 miljoner eller 20 miljoner och att det är det högsta av det då. För då kanske man, om man inte har då en omsättning, så får man väl ta det beloppet då istället. Det måste ju vara därifrån det kommer faktiskt. Okay. Det har jag faktiskt inte tänkt på, men det känns ju rimligt, för när en myndighet kan man väl inte, även om de också borde ha intäkter och kostnader, de kanske inte har så mycket intäkter i sig. Ja, precis, men de har ju inte så mycket intäkter i sig. Men jag tänker, men det är också lite skillnad där, för en del, det kanske i sig inte riktigt är myndigheter, men en del statliga verk och så bedriver ju ändå någon form av liksom verksamhet. Men det är väl också någonting som kommer att bedömas, men som sagt, det finns ju en belopp också. Men om vi tar ett åtgärder som säger hyfsat godkända, men ändå kommer det fram uppgifter. Och du sa att då tar man det högsta blocket, men då förmodar att man inte gör det. Nej, alltså det är det högsta av. Mm. Alltså om vi säger då att om vi säger att något stort IKEA eller H&M eller något sådant jättestort bolag bryter mot förordningen, då kommer ju 4% av deras globala omsättning vara högre än 20 miljoner euro. Men om man tar ett litet bolag, om man tar 4% av deras globala omsättning, då kommer ju 20 miljoner euro vara det högsta. Så att det är mer så att man väljer, och det är taket. Så beroende på företagets storlek och deras omsättningsstorlek så väljer man då ett tak. Och sen när man har taket, då tittar man på, men vad har de gjort då? Hur har de, när det väl uppmärksammades att det var brister, har man gjort någonting? Nu när man liksom vet om det, har man börjat implementera saker? Tar man det på allvar? Alltså man kommer att göra liksom en skönsmässig bedömning av vad som är liksom ett rimligt vite. Jag tror inte att man kommer att få 4% pangboom. Liksom. Det tror jag faktiskt inte. Men det är ett tak. Ja. Vite finns ju redan idag. Ja, det gör det. Men, ja, inte mig vetligen aldrig. Det är inte, Datainspektionen jobbar inte riktigt så. Utan de
tycker faktiskt att de är ganska bra myndigheter. De är ju väldigt så här, undervisande, utan de går ju ut och gör inspektioner och sådär. Sen så skriver de ganska långa, väldigt utförliga liksom, beslut efteråt. Där de precis har gått igenom hur de resonerar och hur de tänker. Så att liksom, om man är... Om de gör en revision på en bank till exempel, om man sitter på en annan bank, då kan man ju bara gå in och läsa det här beslutet och se precis hur man ska göra. Och det är nog det som är tanken med deras beslut. De vill liksom lära företagen, så här tycker vi att ni ska tänka, så här tycker vi liksom, till exempel, nej, ni kan inte använda en intresseavvägning i det här fallet, ni behöver ett samtycke. Eller till exempel, ni behöver ett samtycke, ni samlar in ett samtycke, men vi tycker inte riktigt att det är ett samtycke, för det är förekryssat till exempel. Vänligen åtgärda så att det inte är förekryssat. Så att de är väldigt undervisande i sitt sätt att hantera bolag idag. De är inte alls som Finansinspektionen till exempel, som lite mer viner med piskan. Liksom. Ja. Finns det något utrymme för anpassningar? Det säger, finns Datainspektionen i Sverige? Kan, ja. Kan den skilja sig hur man tolkar det här, kan man skilja sig, eller är det one size fits all? Ja, alltså, och det finns faktiskt, jag har ju med mig förordningen här då, så här ser den ut. Det finns faktiskt flera kapitel som bara handlar om hur dataskyddsmyndigheterna ska förhålla sig till varandra. Och hur de ska göra när de ska till exempel då fatta ett beslut. Då är det alltid den myndigheten i det landet där bolaget har sitt huvudkontor, eller main establishment som man säger på engelska då, som är ansvarig. Men om det då är ett företag som har verksamhet i massa olika länder, då måste man liksom inkludera alla andra länder. Och European Data Protection Board är också en sån här, de kan överklaga de enskilda myndigheternas avgöranden om de tycker att nu håller inte vi med dig. Nu godkände du någonting som vi aldrig skulle godkänna till exempel, eller liknande. Så det finns väldigt mycket mekanismer. Som i och för sig är väldigt svårt att förstå hur det ska fungera i praktiken. Men på försäkringsområdet så IOPA fungerar på ungefär samma sätt. Liksom. Det finns, och konkurrensmyndigheterna samverkar ju också inom EU. Så att de har byggt upp ett system för hur de då ska lyckas hålla den här enhetligheten som är tanken med förordningen som man har misslyckats med vad gäller direktivet. Så tanken är att svenska myndigheter inte ska kunna vara mycket schysstare än alla andra myndigheter, till exempel. Som ett exempel. Om man är, du har varit inne på det, du har nämnt hostingföretag förut. Om man är ett hostingföretag, men det enda man gör är att hosta typ en databas för dem. Ja. Så, och vi får en breach i hostingmiljön. Mm. Är det samma sak då? Ja, då ska ni kontakta den ansvariga. Den personuppgiftsansvariga, för då är ni biträde. Då ska ni kontakta den personuppgiftsansvariga och säga nu har vi en breach, och då är det de som kontaktar myndigheten. Okej. Fråga. Ja? På det temat, alltså, hur ska vi veta om vi är ett biträde? Det måste vi kunna inte med om i så fall. Alltså om en kund kommer till den virtuell så är det inte det att vi har varit där. Nej. Det kan vara dokument. Ja, det spelar i och för sig ingen roll vad det är. Utan om man gör en behandling av personuppgifter. Alltså det är väldigt digitalt. Om man gör en behandling av personuppgifter för någon annans räkning. Då är man ett biträde. Man behöver, utan det handlar inte om vad man skriver i avtalet. Men menar du att du tänker att det inte skulle finnas några personuppgifter i dokumenten? Nej. Nej. Alltså, nej, och en tjänst. Ja. Nej, och då får man nog se till att man är informerad om det. För, ja, som det ser ut idag så är det ju de personuppgiftsansvariga som gäller. Alltså det är de som PUL gäller för. Så om de anlitar ett biträde och inte ser till att de har ett personuppgiftsbiträdesavtal på plats, så är det ju de som bryter mot PUL. Men det som jag tror kommer att hända vad gäller just hostingleverantörer och liksom andra molntjänstleverantörer är ju att eftersom man som leverantör kommer vara skyldig att implementera lämpliga tekniska och organisatoriska säkerhetsåtgärder, så kommer man ju behöva hålla koll på vilken data kunderna har i systemen. För att annars kan du ju inte implementera lämpliga tekniska... Nej, men jag menar mer att man kanske ska säga om det är känsliga uppgifter eller om det är vanliga personuppgifter. Alltså inte vad det är, utan mer...
att man, till exempel så kan jag föreställa mig att man kommer att säga så här att vi har två tjänster. Ska du hantera känsliga personuppgifter i våra miljöer, då är det den här tjänsten du får köpa, den är lite dyrare. Här är det lite mer säkerhetsåtgärder på plats, här är det lite liksom, allting här är lite bättre. Har du inga känsliga personuppgifter, då är det den här tjänsten, den är kanske lite billigare. Säkerhetsåtgärderna är anpassade efter behandling av vanliga personuppgifter, till exempel. Men då har vi redan idag då skrivit in i våra avtal att det är deras skyldighet att informera oss om vi behandlar deras personuppgifter. Vi vet vad de har i sina maskiner idag. Nej, men vad, alltså, ja, bara för, som ett, kan du bara specificera lite, men du har, hur kan... Vi tillhandahåller virtuella servrar till företag. Ja. Och företagen hyr då x antal maskiner. Mm. På några av de maskinerna så ligger då kanske lönesystem. Ja. Fast vi gör ingenting med de här systemen. Nej, det förstår jag. Maskinen. Så vi vet ju inte om det är personuppgift i maskinerna. Nej. Men om det då blir, som vi sa, en breach där det börjar läcka information om de här maskinerna. Eller att det är en liknande. Mm. Så vad är vår skyldighet idag egentligen? Alltså, ja, nej, men alltså jag skulle nog, alltså om jag hade varit leverantör, då hade jag nog gjort så, precis som du sa då, att då hade jag nog sagt att jag vill veta om det är personuppgifter här på, eller om det liksom, jag har väldigt svårt att se att det inte skulle vara personuppgifter. Det finns som vi sa här inledningsvis, om ett företag hyr en server, jag har väldigt svårt att se att man inte skulle ha några personuppgifter på den servern. Ja. Och då kan man ju också som leverantör, många av de leverantörerna som vi jobbar med, de säger ju till oss liksom, vi vill kunna gå till våra kunder och säga vi har benkoll. Vi har, jag menar, om du ska anlita Google eller om du ska anlita Amazon eller liknande, Google Dynamics. Det är ju inte som att du får skriva ditt eget personuppgiftsbiträdesavtal. Det har ju de gjort åt dig. De säger ju hej, jag kommer vara ditt personuppgiftsbiträde. Det är de här villkoren som gäller. Take it or leave it. Så de har ju liksom vänt på det. Och sagt, jag vet min tjänst, jag vet vad jag tillhandahåller. Det här är de säkerhetsåtgärder jag har vidtagit. Det här är de loggningar jag har. Det här är de accessstyrningar som finns tillgängliga. Tycker du att det är bra nog för dig? Välkommen och köp. Om jag inte uppfyller dina krav, nej, då får du gå till någon annan. För det är one size fits all. Och ibland så finns det vissa möjligheter att tweaka. Liksom. Men hade jag varit i biträdesbolagssituationen, då hade jag nog krävt det. Och som sagt, i framtiden hade jag nog dessutom krävt att få veta om det är känsliga eller inte känsliga uppgifter. Och känsliga uppgifter då, bara för att förtydliga, det är ju liksom uppgifter om hälsa och sexuell läggning, religiös övertygelse, facktillhörighet och så vidare. Vi tackar Victoria med. Oh. Tusen. Tack själv. Lite blomster. Tackar. Flott.